Och så här går den. Här går den. Det blir, jag ser det mycket här för. Jag ser det mycket på en gång här. Och polisen kommer att se allt på en gång. Där är de fast och bor där. Han fick ljus på en gång där. Han fick ljus på hällan där. Det var dynamit, det har vi här. Det var dynamit här. Hej grabbar! Hej! Vad Tobben, där kom han. Han var till Oslo och hände osten om. Vad tar du osten? Hej, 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 hej. Aha. Ja, nu får vi se. Hej Ben! Där har vi den. Aha, där kom han. Vad tar osten, grabben? Samsung! Hej Ben! Ja, det är in. Aha. Hej grabbar, hej! Gokoros! Ja, ja. Hej, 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 hej! Där har vi en. Ja, ja, ja. Där har vi en. Där har vi en avskapare. Tjena, Samson! Hej, hej, hej! Hej hej. Ja, det var lite en resa vi gjorde. Det är Bosens brygge, det spelar så hög musik. Så får vi komma här. Så kommer här, så regnar det lite grann. Kom här.